pioniere. Jag hade levat inte 7 liv utan 7 gånger 70 gånger 7 liv. Och åter samlades vi här ute i reservatet, vi bofasta, i Daliträdet, till detta offer, denna nattvard. Återstod han här mitt ibland oss, William, själsökungen, Odysseus. Allt medan utbölingarna, sommarfolket, vandrade upp till seglarpaviljongens dansbana. Who are these coming to the sacrifice? Kvinnorna och barnen som skulle lämna oss. Carola, Tyra, William, Barton och Lars Gunnar. Fedra och Fedras vänner från andra sidan. De skulle vara här mitt ibland oss och kanske skulle vi få se dem. Kanske skulle vi höra dem viska. Kanske skulle deras sirenska lockrop föra oss ut ur oss själva. Bort från vårt kroppsliga fängsel. Kanske skulle våra själar sväva fria i ysterdans. Barton. Kujdon olepidum novum libellum. Tibbi. Namketus olebas, mea ses aliquid putare nuggas. What men or gods are these? What maidens lewd? What mad pursuit? What struggle to escape? What pipes and timbrels? What wild ecstasy? Heard melodies are sweet, but those unheard are sweeter. Therefore ye soft pipes, play on, pipe to the spirit, ditties of no tune. Some other life I may have told my dreams to this land.